Det är inget fel det heller, för de har sett giftigare ut på, även på de här kontringarna. Aron Winter siktade på Bergkamp, men det är inte många som har siktat rätt när de har siktat mot Bergkamp hittills i matchen. Han tripp. Ja, bra spelat till Winter som hittar ett jätteläge där och gör 1-0 till Ajax. Vilken passning av Van Schip att hitta Winter mitt inne i straffområdet. Och Winter är ju snabb kvick i vändningen när han slår in 1-0. Ja, du ser han nöjd ut, och då har han ju anledning att göra Louis van Gaal, för nu är det definitivt klart att Ajax går vidare i UEFA-cupen. Ja, det är en fin mottagning här och vändning och skott med vänstern i. Sen tar den på Erling Mark och ställer Mats Johansson lite. Ja, man kan väl ändå säga att det är synd att inte...